Hej allihopa! Ja, ni kanske inte känner igen min röst. Det är inte så konstigt, för att jag bloggade under många år när jag var ung som Blondinbella. Ja, då skrev jag ju bara. Nu är inte jag bara någon bloggare, utan jag är näringslivets mäktigaste kvinna. Och det känns så sjukt bra! Alltså, även om man är frånskild och har två barn som jag, är det ändå riktigt häftigt att jag har typ tjänat, ja men typ, 1 miljard på mina 43 000 bolag. Och jag vill inspirera andra unga kvinnor, inte bara kanske de som är födda 90, men kanske även, ja men äldre, alltså typ som är födda 88, att göra karriär, för det kan ni.